Firmans man. Firmans man. Yeah. Firmans man. Jag har ett arbete, tid jag gav varje dag. Per förmånen och lönen är ganska bra. Parkeringsplats enkom för mig och kollegor som är helt okej. Arbetshälsovården vår, här är nog inga stora fel och på. För får jag i nackan järriterna, dem har oftast tid redan samma dag. Semester, 6 veckor om året, tycker jag. En gång på våren, jag har kämpat med hid och farit tillbaka och är behövdist bara en sak. Arbetsmoral som en lutheran, jobbar 8 timmar om dagen. Egen storpa, plug-in hybrid, laddar akkum på arbetstid. Jag stämplar in på minutin, 8.00 på måndag morgon. ID-brickon visar mitt namn och med händer för firmans man. Mammorna ger mig en ställning igen. Tror jag fickan med mjölkersättningen. Nu har jag en egen karriär. Tänk vilken är till arbete jag. Med kulturkuponger och kvällstillägg. Stora fönster från vägg till vägg. Matservering finns där ner. Med kött, fisk och vegebuffé. Kaffe och gratis nötrim. Ergonomiska tofflor på fötrin. HR Gui har fräcka vitsar. Han och jag vippar gett Fridas pizza. Det finns in lappdans stod till hyr. För familjens allsport lovsbestyr. Både jobb och fritid, känn dig trygg. För firmon har din rygg. Arbetsmoral som en lutheran, jobbar 8 timmar om dagen. Egen storpa, plug-in hybrid, laddar akkum på arbetstid. Jag stämplar in på minutin, 8.00 på måndag morgon. ID-brickon visar mitt namn och med händer för firmans man. Släng upp en hand om du är firmans man. Jag sa släng upp en hand om du är firmans man. Släng upp en hand om du är firmans man. Jag sa släng upp en hand om du är firmans man. Jag gick in i väggen, brann både korgen och edgen. Allt jag jobbat till ingenting, 8 månaders sjukskrivning. Men jag sa är bra, det behöver jag nå. Tack till firmon, det var fina gester. Men är för det som jag har semester. Arbetsmoral som en lutheran, jobbar 8 timmar om dagen. Egen storpa, plug-in hybrid, laddar akkum på arbetstid. Jag stämplar in på minutin, 8.00 på måndag morgon. ID-brickon visar mitt namn och med händer för firmans man.